Tá por meio, eu prodo a minha day. Gênero de meio, eu como e flipar. Tô no internet, né? Como em T100. No, no, no way, eu drone, eu kick out. Tá por meio, eu prodo a minha day. Gênero de meio, eu como e flipar. Tô no internet, né? Como em T100. No, no, no way, eu drone, eu kick out. Jag glömde jag spelade dum. Bonde kan göra hapat utan kung. Charlie no vita veta bollen är rund. Jag låter dig prata på och det låter så som du hittar på din psykos. Svara mig varför idag är det din nivå. Kan inte låta gå, vi förstår. Alltid varit samma, brickan den i min. Många här är falska, tror du jag är blind. Du taggar rappa kall, jag tror att luften den är fri. Svär du verkar trammad och nu undrar jag är med. Titta på mig, jag pratar med dig. Känner du mig, jag kommer flippa. Tar inte ett nej, kom inte säg. No, no, no way, jag drar, jag kickar. Titta på mig, jag pratar med dig. Känner du mig, jag kommer flippa. Tar inte ett nej, kom inte säg. No, no, no way, jag drar, jag kickar. Jag gör allt det här över folk i min trakt. Alla vet att pengarna brinner snabbt. Många vill claima men ingen har makt. Ingen kan någonsin ta över min plats. Jag känner du över mig, har du något säg. När du blivit snäck, det blir fake. Fippa sen blir okej, okay. Inte värsta grej. Kan förlåta dig för misstag. Gatan kräver svar, ingen hjälp att få. Ingen kommentar, det brukar låta så. Jag pratar bara allvar som bara grabbarna förstår. Oförutsägbar, därav ingen telefon. Titta på mig, jag pratar med dig. Känner du mig, jag kommer flippa. Tar inte ett nej, kom inte säg. No, no, no way, jag drar, jag kickar. Titta på mig, jag pratar med dig. Känner du mig, jag kommer flippa. Tar inte ett nej, kom inte säg. No, no, no way, jag drar, jag kickar.